Är det 2016? Va? Nej, är det skitår? Ja, då var vi här igen. Du tryckte precis på knappen, nu är klockan 12. Yes. Vad ska vi säga idag då? Nu är det dags för lunchklippet förstås. Ja, klockan 12. Varje vardag klockan 12 så lägger vi ut klipp. Ja, ja, här är vi. Idag ska vi se en parodi från Jacques Thomas Oscar. Kända Instagram-kändisar. Det står här, 2017 var ett skitår. Ja, precis. Varje vardag klockan 12. 2017 var ett skitår, stämmer det? Men alltså 2017 inte slut än. Nej, det är lite det den här sketchen handlar om. Många sa ju att 2016 var så jäkla dåligt. Då är frågan då, har 2017 varit så mycket bättre? Vi är halvvägs in. Så mycket bättre! Så mycket bättre! Ja, så går det inte. Nej. Men vi... Kan vi se klippet? Jag vill se det här klippet. Ja, det är sjukt roligt. Vi kollar in det. 17. Jag ska kanske kalla det 2017. Gösta Ekman. Hasse Alfredsson. Micke Rikvist. Drottninggatan. Manchester. Las Vegas. 2016 hade ju också en bra sommar. Mm. Hade du det? Nej. Jag tror faktiskt inte det. Jag tycker att sätta dit honom. Är det 2016? Nej, är det ett skitår? Och kvinnor får ju köra bil i Saudiarabien i alla fall. Ändå var nyheten de kom på. Tiden tre månader på. Tack. Ja, det kort, de kör ju så här Instagram-formatet, ganska korta. Ja, det där. Vad tycker du om året så far? Än så far så gud. Jag gillar, det har varit ett bra år. Det beror på hur man ser det. Det ett bra år för oss, i sånt i kanalen. Ja. Lunchklippet skulle inte finnas så här, varje vardag klockan 12 och inte för 2017. Så följ oss! Ja, prenumerera på kanalen och följ oss på Facebook, Instagram, tryck på den här lilla notifikationsknappen. Måste ni göra, och skriv gärna en fin kommentar till Johannes och mig. Hur snygga vi är och sexiga och hela grejen. Ja, men imorgon så är vi ute med ett nytt klipp i alla fall. Så glöm inte att prenumerera och allt sånt där. Ja. Kolla in originalklippet och följ de här Jacques Thomas Oscar. Jacques Simons och Jack Chirac. De är grymma. Följ dem på Instagram, det är väl där de har mest följare. Ha det bra. Tingeling. Hejdå.